Jag är helt övertygad om att det är nödvändigt att ta barns arbete på allvar. När det gäller till exempel sport. När det gäller fotboll så är det ju ingen som ger en slags undermålig tygtrasa till barnet och säger låtsas att det här är en fotboll nu. Utan från bra tidig ålder så får ju grabbarna jobba med bra och riktiga fotbollar och de har duktiga tränare som uppmuntrar dem och lär dem tekniken. Och det är precis på samma sätt när det gäller bild. Redan för flera tusen år sedan när människorna hittade brända kolbitar i skogen, då upptäckte man att man blev svart när man tog i dem och att det gick att använda och få färg av. Och då blandade de det med ägg och sånt där och så fick de svart färg. Och nu får ni börja med det här som är världens äldsta ritmaterial och få rita på det. Jag ska ta lite från den här. Först får de skissa och jobba med kol på stora och små papper. Och jag går in och jobbar ganska mycket med att de faktiskt inte bara ritar med kolet utan de får pröva och sudda med trasor eller med papper så att de prövar att jobba med ytor och de älskar att tona kolsvarta bilder i början. Och det är som om varje unge behöver gå igenom den där. Att de ska verkligen pröva hur svart man kan få det. Och det är en väldigt sensuell svarta som de jobbar med. De blir ju svarta själva nästan. Känns det som om den var släkt med den där? Nej. Den där? Nej. Jo, lite grann. Ja, det tror jag. Ja, lite grann. Inte den. Nej. Nej, ja, den hör dit faktiskt, det stämmer. Jag lägger den här. När man ska blanda orange så blir det liksom lättare att använda den där än den där. För då blir det lite brunaktigt. Jag tror att jag flyttar till dig så som inte krockar. Jag låter barnen använda samma färger som jag använder själv som konstnär. Det är akrylfärger som är vattenlösliga. Först så får de rött och gult. Och blått. Och vitt naturligtvis. För vitt är ljuset. Som de måste lära sig att blanda in i färgerna. Och allt eftersom de upptäcker vilka färger man kan få fram så utökar jag också färgskalan med de färgerna. Och de får lära sig att använda breda penslar. Och platta penslar och smala penslar. Och jag försöker visa vilken pensel som passar till just den bild som de håller på med. Och mycket viktigt att få dem att tvätta penslarna och att byta vatten. Mycket vitt, sen blått. Titta, jag får förfärg. Thank you.
spöke. Som bodde i en slott. En gång kom en fladdermus och hälsade på spöket. Det var spöket så rädd. Så den sprang in till stan och blev kompis med alla människor. Och sen åkte den till USA. Och sen sparkade den fotboll där. Fast den inte hade några ben. Det är ett spöke som... han är rädd för att björn och monster ska komma och äta upp honom. Så fryser de ena handen och så har han ena handen inlindad i bandage. Och björnen är lite arg på spöken för att han har snott hans älsklingsrätt. Just när han tänkte äta den, det var en julskinka. Så kom monstret. Och så han tänker rätta upp björn för han snodde en av hans skatter. Där har en liten stickig bit. Om du tar det där. Det räcker. Bra. Har du vridit på det? Barnen arbetar på små träpanor som grundas med överbliven färg. Så att det är en tonad grund som barnen får jobba på. Och den där tonade grunden tvingar dem faktiskt att ta ställning till färg på ett väldigt direkt sätt. Istället för att ha en vit bakgrund där de då bara gör en streckmålning. Och de får välja vilken panel de ska ta. Och de får också grunda själv. Här ska vi skriva namn på baksidan. Här fram ska vi måla. Här ska vi måla. Ni får faktiskt titta på den här nu. Finns det någonting som man skulle kunna måla på den här? Ja. Min målsättning är att uppmuntra varje liten unge här till att få fram sina alldeles egna bilder. Och att gå in så helt till dem så att det inte behöver tänka efter hur någonting såg ut som det har sett tidigare. Och det brukar inte dröja länge förrän de totalt är inne i sina egna bildvärldar. Det var den där sången som ni sjöng förra gången, Daniel. Om den där målaren som målar utan färg. Det var en gång en målare som hörde till en snålare. Han målade på färg, men han målade utan färg. Det var en gång en snickare som hörde till de klickare. Han snickrade sig rik, när han snickrade utan steg. Det var en gång en skrättare som hörde till de rättare. Han bara sitter på, men han sitter utan tråd. Det var en gång en fiskare som hörde till de fiskare. Han steg igen på tåg för att fiska utan blod. Ett väldigt, väldigt litet barn, om man tar en 2-3-åring. Där är det ju liksom rytmen och rörelsen som är det viktiga. Ett barn kan göra rörelser som ungefär som det känns när en fågel flyger. Och väldigt stolt visar upp och säger fågel. Och det där är viktigt att man förstår, för vad barnet då kanske har avbildat det. Den flykt som barnet har sett, hur fågeln har flygit fram och tillbaka. Glasögon, och där är tändstickor, och där är tändstickor, och lite längre upp för gardinen. Varje gång barnen har målat så tar vi sista kvarten till att gå igenom det de har gjort. För oss vuxna kan det vara svårt att förstå barns bilder. Det är först när de beskriver och berättar vad de har gjort som man ser. Ofta är det väldigt överraskande perspektiv i bilderna. Ja, då ser jag. Nu ser jag precis. Det här, och här kommer som en våg med vitt skum och havet kommer in där, va?
När det var en Bellman. Han skulle vara med några på ett flygplan. Och då sa han. Och då var han lite bajsig när jag så frågade om en toalett. Ja, och men då sa han att det var någonstans på planet. Och sen gick han istället. Så var det en prästen som sa allt gott från himlen stickte ut. Och då gick han ut på vingen och bajsade. Så det ramlade i händerna istället. En pojke som går ut med ryggsäck och så ändras himlen. Att han har packat i en leksak som är magisk i ryggsäcken och så flammar den upp. En gumma som gick till en promenad, då såg jag hon en fotspår. Det här, det hus när vi var på Knorrarna, då hade vi sånt där litet hus. Så en swimmingpool och en palm, så är en gångväg. En båt. Han åker ut på vattnet. Det är något annat land. Det finns en samstämmighet i barns bilder från hela jorden. Samtidigt som det finns någon slags olika stämningar i en afrikansk flickas och en indonesisk pojkes bild förstås. Men ändå så är det ett slags urspråk. Det är enkla urformer på samma sätt som man kan se i hällristningar eller så kallat primitiva folksbilder. Där det inte är fråga om avbildning utan det är fråga om att så att säga magiskt fånga anden i någonting. För det är den här urkraften som alla konstnärer arbetar med. Och där är konstnären och barnet släkt. Nej, inte bara ut den. Linda, vill du ha sån här färg? Hur gör man sån? Sån här färg som här. Först tar man ljusblå, sen tar man gul, sen tar man vit. Titta vad jag fick. Fin för någon färg. Titta, jag fick för fel. Jag fick en sån som du. Thank you.
Det är ofta väldigt svårt för ett barn att beskriva hur det känner och tänker och vad det är rädd för. Väldigt många barn pratar om drömmar, mardrömmar som de har haft. Och faktiskt så vill de på något sätt försöka gestalta de här. Jag var ute och gick med dagis då, så gick vi, så kom vi till en stuga där bodde en häxa. Det var den läskigaste dröm jag har drömt. Sen när mamma kom bak och jag väckte mig så trodde jag, var det en dröm eller var det inte en dröm? Jag var inte på det. Det här, det är faktiskt en liten gräsmatta, så innanför gräsmattan är små jordgubbar som sitter fast. De ska växa, växa, växa ända hit upp. Vet du varför? För att det skapas jordgubbshäxan. Det är en kyrkogård. En kyrkogård är ett spöke och ett skelett och en vampyr. Det är på land och pappa är ute och går med hund. Så på andra sidan huset, där ska det vara en annan dörr, det är ett vinkelhus. Fast man kan ju inte göra en vinkel för det är, vad heter det, det är en sån liten platta. Det är Camilla och jag och Isabella som är ute och seglar. På kvällen, vi ska gå och lägga oss och där går en storm omkring för vi har jättefisk. Så solen är helt vit. För vi har kastat mjöl på den. Mm. Här får du vatten, Michelle. Och tänk på att du har väldigt fina linjer här så att du inte målar över dem med den där fyrkantiga penseln som du har. Då är det bättre att du har en med en spets på just när du gör blommorna. Mm, så är den. Ja, den är bäst. Jag vill lära barnen alla momenten så att de själv kan jobba vidare en gång i mer eller mindre vuxen ålder. Och jag har mest gått in för att jobba med 5- och 6-åringar för jag tycker det är så viktigt att man når dem innan de börjar skolan. För när de börjar skolan då blir bokstäver och siffror så fruktansvärt viktiga så att det här med bild kommer i bakgrunden väldigt mycket. Kolla Erika, jag såg jag där uppe. Står vi gult här ner, okej? Okay? Så står vi... Men titta. Ja, det är bara att vända på den. Då blir det här nere ju. Den här är inte jag nöjd med heller. Som du var med, Silla. Var den inte heller bra? Nej, jag vill ha en min tunna. Tänk vad jag tänkte på. Där är krita. Ja, precis. Du måste ta färg där, vet du. Hur fick du sådär? Men hur fick du sådär? Thank you.
Det är en liten elefant. Och det är ett hus med armar. En stork som har dödat en orm med sin egen pipa. Nu föreställer en tomte som har gått och lagt sig efter julen. Och den tomten hade städat och gjort massor med saker. Det är julklappar och allting. Jättemycket han gjort. Jag fick han i gryt och sol till nästa jul. Jag var till en kyrkos och då såg jag kyrkfönster. Det lyste om det. Jag tror att Gud ser ut som Jesus, tror jag. Fast jag tror att Gud är lite större. Om man tänker sig att man verkligen ger barn möjlighet från det kanske 4 till det 7 år att lära sig och suveränt utveckla sitt eget bildspråk på samma sätt som man till slut skaffar sig en skrivstil, så har den här lilla människan ett verktyg som du kan använda hela livet. Ja, det är faktiskt möjligt att föreställa sig vilken värld dessa små människor skulle kunna skapa om den här skaparkraften fick utveckla sig fritt under hela deras skoltid. Mm.